FFC godkände avtalet. Det blir ingen strejk inom exportindustrin. Regeringen är nöjd med avtalet. Hela Finland vann, säger statsministern. Våldsamma kravaller bröt ut i Köpenhamn efter danskarnas ja till den europeiska unionen. Vapenvilan i Sarajevo lockar ut invånarna, men kriget är hela tiden närvarande. God afton, det här är TV-nytt onsdag. Strejken inom exportindustrin är alltså avvärd. Det blev klart för några timmar sedan då FFCs styrelse med rösterna 17-9 godkände den kompromisslösning som hade förhandlats fram. Efter nästan 5 timmars oavbrutna förhandlingar här på statsministerns residensvilla Bjälbo kom genombrottet på förmiddagen klockan 10.40. Parterna lämnade förhandlingarna utan ett ord till pressen. Också statsministerns tjänstebil susade förbi. Men arbetsminister Ilkka Kanerva berättar vad som har hänt. Pohjat on ainakin nyt kasassa. Mitä se tarkoittaa, että pohjat on kasassa? Neuvottelutulos olemassa. Vad var det då som facket köpte? Då det gäller frågan om sysselsättningen av ungdomar som var den direkta orsaken till strejken, gör avtalet klart att ungdomar inte får sysselsättas så att gamla arbetstagare får sparken. Vad lönerna beträffar delas de unga in i 2 grupper. Den ena, främst skolelever och sommarjobbare, skulle få en lön som är minst 50% av minimilönen, medan studerande skulle få minst 70%. Den stora tvistefrågan var i alla fall arbetslöshetsskyddet. Här lovar staten att betala ytterligare 20 miljoner mark, det vill säga sammanlagt 80 miljoner till arbetslöshetskassorna. Samtidigt höjs löntagarnas arbetslöshetsavgift till 1,87%. Den stora nyheten är i alla fall att stödet till de permitterade kopplas loss från arbetslöshetsskyddet. De permitterade stöd ska vara 70% av de arbetslösas ersättning. För de arbetslösa som blir arbetslösa utan arbetserfarenhet skapas ett nytt system. De ska få ett så kallat arbetsmarknadsstöd som de får i 300 dagar. Gällande arbetspensionsavgifterna så enades man bland annat om att indexförhöjningarna slopas för arbetspensionsavgifterna nästa år. Samtidigt slopas också indexförhöjningarna för folkpensionsavgifternas del år 1994. En annan fråga som har varit på tapeten är frågan om de ingångna avtalens allmängiltighet. Nu rekommenderar parterna att det från och med i höst ska bli lättare att göra upp lokala avtal. Fackcentralen FFC ansåg ändå inte att det var fråga om ett förhandlingsresultat och speciellt exportfacken var mycket kritiskt inställda till det papper som hade vangats fram. Speciellt missnöjda var man med arbetslöshetsavgiften som hade stigit från 0,2 till hela 1,87%. Näyttääkö siltä, että tämä sopimus on kaatumassa? Minä en halua esittää tätä arviota, koska siihen hetkeen, jolloin SAK siitä päättää, on sentään vain alun toista tuntia aikaa. Efter tilläggsförhandlingar med statsministern på eftermiddagen var saken klar och 2 timmar innan strejken skulle börja godkände FFC-pappret efter en överraskande jämn omröstning. Monien keskustelun ja laajojen keskustelujen ja vaiheiden pohdintojen jälkeen on tänään ja perusteellisen harkinnan jälkeen päättänyt hyväksyä tämän ratkaisukokonaisuuden äänin 17-9. Grunden för konflikten den är nog så osund som kan vara. Alltså det är en ren politisk alltså manöver som riktar sig mot regeringen och som samtidigt alltså orsakar stora skador för både industrin skulle ha orsakat stora alltså förluster för industrin och för vanliga människor. Bengt Jansén, du har följt de här förhandlingarna. Vad handlade det nu egentligen om i den här rundan? Det handlade om en hård maktkamp mellan regeringen och facket och där var arbetsgivarna i bakgrunden. Vi minns kanske att arbetsgivarna redan våren 1991 lade fram liknande förslag för förlängd arbetstid, förkortad semester, begränsad strejkrätt, liknande förslag. Och de förslagen stöddes av den nya borgerliga regeringen, men då det inte i avtalsförhandlingarna ledde någon vart så försökte regeringen att lagstiftningsvägen sköta den här frågan och det gick ju inte så speciellt bra. En hård politisk maktkamp är alltså vad det har varit frågan om.
I en maktkamp finns det ju alltid förlorare och segrare. Hur går skiljelinjen i det här fallet? 2-1 i facket skulle jag säga. För det första därför att allmängiltighet, kollektivavtalens status består. Den bryts inte sönder med lagstiftning. För det andra har man kommit överens om att enligt trepartsprincipen bereda alla återstående arbetstidslagar som finns. Däremot har regeringen vunnit när det gäller arbetslöshetsersättningar. Facket förlorat materialistiskt ordentligt. Men här måste vi komma ihåg att arbetslöshetssystemets struktur också består, så att kort sammanfattat 2-1 i facket den här gången. Nu är ju strejkhotet i princip avvärt, men det finns en bransch som inte har godkänt det här avtalet, det är Pappers. Det är Pappers som inledde strejken klockan 14.00 av den anledningen att man inte ville godkänna arbetslöshetsersättningen eller försämringarna där. Och Pappers ordförande Antero Mäki lämnade FFC-styrelsemöte mycket upprörd. Nu sitter Pappersarbetarförbundets styrelse och behandlar den här saken. Det kan hända att den här strejken fortsätter inom Pappers så att det blir en oro. Men det är någonting som vi får närmare besked om ikväll. Och det får vi alltså återkomma till. Regeringen är mycket nöjd med överenskommelsen. Statsminister Esko Aho anser att...